Martin, du har fått spela mycket hittills i säsongen. Ja, känns kul. Vad tycker du det beror på? Nej, jag vet inte. Jag fick spela ganska mycket på försäsongen och det kändes helt okej. Jag menar, det är tuff konkurrens och det bara spela så bra som man kan varje match. Hur tycker du det har gått för dig personligen hittills i Allsvenskan? Man är ju ganska självkritisk i det, men jag menar, vi har hållit nollan två matcher i alla fall och man spelar ju backlinjen, så det får man ju vara nöjd med i alla fall. Sen vill man alltid bidra lite mer uppåt också. Du är självkritisk, vad är det du ser som negativt? Nej, men det är man väl alltid, man vill ju alltid ska gå bättre liksom. Men som sagt, vi har ändå hållit nollan två matcher och det får man vara väldigt nöjd med. Imorgon väntar Elfsborg borta en match som brukar vara ganska tuff. Hur känns det inför den? Nej, men det känns bra, vi har bra go i laget. Och det ska bli väldigt kul att åka ner och förhoppningsvis spöra om den här. Du säger att det är bra go i laget, hur känns det i truppen? Nej, men det känns väldigt bra, men vi fick en 3-0-vinst senast och veckan har varit bra träningar och ja, det känns bra. Hur skiljer sig Elfsborg jämfört med Djurgården och Mjällby som vi har mött hittills? Jag vet inte riktigt, men nu är det ju platsgräs imorgon också. De är väl ganska starka där hemma. Spelskickligt lag. Fått in lite nya gubbar på topp där med Elm och Lasse Nilsson. Men jag vet inte riktigt exakt skillnad, men de är spelskickligt lag. Så att, och de kommer väl utnyttja det på platsgräset också, men vi är förberedda. Hur påverkas du själv av konstgräset? Inte så mycket, tror jag. Vi tränar väldigt mycket på Skytteholm under försäsongen. Och, ja, jag spelar många år på konstgräs också, så att det ska inte vara något problem. Vad tycker du krävs imorgon för att få med sig ett bra resultat hem? Bra arbetande lag. Vi ska kriga för varenda boll, vi ska kriga för varenda poäng. Så vi kan försöka ta med oss och spela det spel vi vet att vi kan och hålla tätt bakåt.